jag vänta. Jag är doktorand i socialt arbete på Stockholms universitet. Hej och god eftermiddag. Hej hej. Du är med från ett... Gräset var redan gult i dikesrenen. Och vallmo och rallarrosor slöt. Jag har begravt Olles mor i Örebro. Den gamle mannen som blivit änkling skulle få bo hos Olle och Karin. Modern är nu sömmen, men själv har fått vara tillsammans med oss. Kolla att resväskan var lagad med en träbit. Och när det gällde dockvagnen utelämnades detaljen att Kerstins blodbrunn hade ritat med en röd vaxkrita på vagnens undersida. Samma dag som det döda barnet hittade, där höll advokaten, nyfriserad med doftande hårolja och i nypressad kostym, hov med en valhänt Olle Möller vid sin sida. Staplar och tjuvlyssnar. Jo, igår förstår ni. Så, när jag var hos tandläkaren då träffade jag Alice. Ni vet hon, blondinen med de stora fotbollsmatchen. Den damallsvenska fotbollen ungefär 17 minuter spelat nu mellan Vittsjö och Eskilstuna. Fortsatt 1-0 ledning för Vittsjö och även 1-0 för KIK Örebro mot Kristianstad. I Champions League i slutet av den andra perioden kommer de igen. HV skickar ut och det kan de vända. Det är bra läge, bryter sig mitt och snittar kommer Stenlund igen och går lite högre ur hagen in på grann. HV utjämnar, Kevin Stenlund till höger, 1-1. Alltså den här idrotten, den här sporten, varför ska det vara så? Nej, men det är mycket som står på spel. Båda vill vinna otroligt mycket och då alltså först ja, men det är att vinna så lite så är det. Du är inte bättre att sätta puckarna i krysset istället för att hålla. Snoop Dogg. You know what happened with the D.R.E. Ska dit, kom igen. Härskade Karl Junevall. En timme senare gjorde Junevall entré i sammanträdesrummet. Han var tyst åt den och såg ut som en stor, trygg skånsk. Skolskjutsarna i Ovanåker är inställda på grund av väglaget och riksväg 50 mellan Borås och Sundsvall. Så kan man helt omställa på grund av att en linjebuss har krockat med en personbuss. Mycket besvärligt där ute. Kritiserar regeringen i Kongo-Kinshasa för att ha visat upp en film som påstår vara mordet på den svenska FN-experten Sthlm. Jag tycker att det ska ta. Det är partiets kongress som Ekot har tagit del av.